Jag kommer från något som heter The Quality of Government Institute på engelska. På svenska har vi ingen lika tjusig namn. Vi heter Institutet för forskning om korruption och samhällsstyrningens kvalitet. Ja, suck. För samhällsvetenskapliga förhållanden en rätt stor operation. Vi är tillsammans med Världsbankens forskningsinstitut idag det globalt största forskningsinstitutet om de här frågorna. Vi är runt 30 personer, lite fler faktiskt idag. Vi, framförallt jag, är inte så intresserad av politik, utan det vi vill förklara är vad kan det politiska systemet åstadkomma när det gäller mänsklig välfärd. Vår beroende variabel, som man säger på forskningsspråk, det vi vill förklara är alltså varför olika samhällen har olika mycket välfärd, mänsklig välfärd, och hur detta är kopplat till kvaliteten i samhällsstyrningen. Den grundnorm som vi har valt att fästa vikt vid är opartiskhet i genomförandet av offentlig politik. Det är så vi definierar grundnormen när det gäller kvalitet i samhällsstyrningen. Ja, detta är mitt favoritmått på mänsklig välfärd. Healthy life years, alltså inte hur länge man lever utan hur länge man kan tänkas leva under någorlunda god hälsa. Alltså om man lever till 90 men är hopplöst sjuk och mår dåligt de sista 30 åren är det inte någon stor poäng. Så det har jag på den ena axeln, och på den andra axeln har jag vad som vi uppfattar som vårt bästa mått på demokrati. Det är en kombination av två saker. Det är hur väl ett land genomför sina val, och det andra är hur väl man respekterar de demokratiska fri- och rättigheterna. Och nu kommer de dåliga nyheterna som ni kan se här. Demokrati ger faktiskt ingenting. Alltså, det är inte så att graden av demokrati på något sätt hänger samman med det här måttet på mänsklig välfärd. Healthy life years. Men vad händer om vi byter här? Så istället för demokrati tar vi något av de 6-7 mått vi har på kvalitet i den offentliga sektorn. Jag har tagit korruption här alltså. Ja, då kan ni se att om vi byter demokratimåttet mot control of corruption, då får vi ett hyfsat samband. Ju lägre korruptionen är i ett land, desto längre kan man förvänta sig att leva ett liv under någorlunda god hälsa. Blir man nöjdare med sitt liv av att leva i en demokrati? Ja, men bara rätt så lite. Det ger inte tyvärr så mycket. Alltså. Byt här mot control of corruption och banks smäller det till. Alltså. Det visar sig faktiskt när man gör de mer avancerade statistiska körningarna att det finns tre saker eller två och en halv som saker som gör folk olyckliga i livet. Det ena är om man uppfattar att man inte är vid god hälsa. Det är inte helt orimligt att tänka sig. Det andra är faktiskt om man uppfattar att man lever under korrupta, diskriminerande eller svårt dysfunktionella offentliga institutioner. Nästan allting annat försvinner bort. Det här är ett litet roligt mått som jag hittade på. Man mäter ju, det finns ju såna här företag som mäter länders kreditvärdighet. Alltså i princip om landet förmår hålla ordning på sina offentliga finanser. Lyckas demokratier särskilt bra med detta? Inte ett smack. Alltså. Men titta på det här. Om man kan få kontroll på korruptionen, då lyckas man också ha ordning på de offentliga finanserna. Slutligen, blir man rikare av demokrati? Inte mycket. Ger nästan ingenting faktiskt. Det finns en hel del länder där folk har gott om pengar som inte är demokratiska tyvärr. Och vi har ju naturligtvis den fantastiska utvecklingen i Kina. Alltså Kina, det problemet ser ut så här idag. Auktoritärt kommunistiska Kina spöar det liberalt demokratiska Indien på varje upptänkligt mått på mänsklig välfärd. Men ja, byt här mot control of corruption. Här får ni ett riktigt hyfsat samband. Alltså.
Låt mig vara alldeles tydlig på den här punkten. Jag kommer vara den sista människan i världen som kommer att argumentera mot representativ demokrati, tro mig. Jag är en stor fan av representativ demokrati. Men detta är en sak som man får gilla i huvudsak för dess intrinsikala värde. När det gäller mänsklig välfärd, om barnen ska överleva, om folk ska vara nöjda med sitt liv, om de ska vara fattiga, om de ska ha tillgång till vatten och så vidare, då är det tyvärr inte, jag beklagar det, det är inte i införandet av representativ demokrati som huvudorsaken ligger, utan det är om man kan uppnå kvalitet i statsapparaten. Ja, hur ser det då ut inom ert område om man tittar på det här? Ja, om man tittar på de mest utvecklade 20 staterna och när vi då mäter kvaliteten i den offentliga förvaltningen, så förklarar dessa variabler lika stor andel av variationen i hur omfattande socialpolitiken är som den politiska höger-vänsterskalan. Alltså, man har vanligtvis sett att ju mer vänsterregeringar som finns i ett land, desto mer omfattande är socialpolitiken. Det stämmer, men det förklarar bara ungefär hälften av variationen. Utan kvalitet i den offentliga sektorn så kommer detta inte att fungera. Ett välfärdssamhälle bygger på två principer som hänger nära samman. Principen om social tillit, att vi anser att de flesta människor i vårt samhälle är att lita på. Och på ömsesidighet, alltså reciprocitet. Man är beredd att ställa upp och agera solidariskt, betala sina skatter och så vidare. Och man uppfattar att det, samma sak gäller för de flesta andra medborgarna i det samhälle man lever i. Länder med hög social tillit har då som regel en mer omfattande välfärdspolitik och de är också mer ekonomiskt framgångsrika. En stark tankegång har varit att det här hänger samman med om folk är mycket aktiva i frivilliga organisationer så lär de sig lita på andra människor. Absolut inte. Värst är PRO. Ju mer man är aktiv i PRO, mindre. Jag har ingen aning om vad de gör på de där pensionärsdanserna, men jag hoppas jag aldrig behöver gå dit. Alltså. När man då tänker på detta så är det ju några saker som man faktiskt måste lita på om man ska få till stånd en någorlunda omfattande välfärdspolitik. Man måste ju faktiskt lita på att de flesta andra också är villiga att betala sina skatter. Det är inte så kul att vara den enda som betalar sina skatter om de flesta andra inte gör det. Detta är inget litet problem i de flesta utvecklingsländer eller i Europa söder om Alperna kan jag säga. Man måste ju också lita på att de här systemen som finns med olika försäkringarna inte överutnyttjas av eller fuskas med i en stor omfattning. Det är inte så kul att vara den enda som inte går på A-kassa. Man måste ju också lita på att de här offentliga systemen som man ska betala skatt till också levererar. Alltså att man faktiskt får den sjukvård man anser att man behöver när man blir sjuk eller pensioner och så vidare. Och dessutom så har vi ju medborgare som inte bara vill ha de här sakerna levererade. De vill ju också ha dem levererade på ett för dem acceptabelt sätt. De vill att deras integritet, människovärde och sådär respekteras, att de behandlas okej i de här systemen när man behöver använda dem. Så, vad finns det att ta med hem från vad jag säger? Några saker. Medborgarnas uppfattning av den offentliga förvaltnings- och servicepersonalens kvalitet är avgörande för den generella sociala tilliten i samhället. Och den här sociala tilliten är då grundbulten för möjligheten att bedriva någorlunda omfattande välfärdspolitik. Och uppnå de här höga talen när det gäller mänsklig välfärd. Så, jag har goda nyheter. Ni är ännu mycket viktigare än vad ni tror. Tack!